Och mål! 5-1 för Finland! 5-1 till Finland! Tre målskytt i sin 100-dag. Kamp på Sverige! Reducerar! Ett 5-2-mål för svenskarna efter 8-0-4. Forsberg glider in i cirkeln, ställer inte sätta in framför mål. Där kommer Dick Ternström och sparkar pucken. Den är farlig framför den finska kassen. Mål! Peter Forsberg trycker dit en backhand. Här kommer svenskarna igen. Nu är det Höglund i alla fall. I offensiv zon. Peter Nordström i Sarhund. Spänner pucken. Bra läge för svenskarna. Där är Jörgen som sliter. Han kommer ur vinkel. Spänner mål! Sverige! Jonas Höglund! Reducerat till 5-4. Vilken underbar passning av Jörgen Jönsson. Sverige är bara ett efter 17-20 andra. Oh, ni tystnaden. Oh. Forsberg långt ner i egen zon. Kommer pucken nu över blå. Nu över med röd. In i offensiv som något till vänster. Håller pucken fortfarande. Skrinar ner bakom buren. Gör mål köksvägen! Peter Forsberg gör ett drömmål! Peter Forsberg gör ett drömmål! Han gör ett oerhört vackert ishockeymål! Över hela rinken. Åker runt och luggar ett helt finskt lag. Lurar målvakten Nurminen och lägger in pucken köksvägen. Ett drömmål för Tre Kronor. Ett drömmål för Peter Forsberg. Och Sverige är i fatt. Sverige når 5-5 efter 8-22. Sverige tekningen, men kan ju hålla pucken i zonen då. Så ni skjuter för styrning. Kommer i mål! I mål! Per-Johan Axelsson! Och Sverige gör 6-5! Det är fullständigt osannolikt det som händer i Helsingfors. Sverige har vänt mot Finland efter 15-06. Så styr Per-Johan Axelsson in Ronny Sundins avslut från distans. Ett löskott så himla löst som alla lösa kan vara. Men det räcker för Per-Johan Axelsson. Styrning går in mellan benen på Pasi Nurminen. Och Sverige har vänt och leder med 6-5. Det är fullständigt osannolikt. Det kan nästan inte hända. Otroligt! Mot 5 efter en insats som bär bragdens stämpel. Och alla svenska spelare inklusive Tommy Salo åker in och omfamnar Mikael Tellqvist, en av många hjältar. Jag är fullständigt färdig, LG. Det som har hänt här i Helsingfors kunde inte hända. Det var omöjligt, det är omöjligt. Först Salt Lake City och nu det här. Jag tror jag ger upp. Jag slutar med det här, Jansson. Det går inte att hålla på. Det går alldeles utmärkt.